Lämna etta. Våga vara där. Nej. Exakt det där. Vågar du vara där? Mycket. Exakt. Skärn. Höger fram. Exakt. Spela sådär. Du måste jobba med ett mål. Backa bak. Distans. Där, bra. Snyggt. Distans. Bra. Distans hela tiden. Fortsätt distansa. Var inte stressad där. Du vill bara till en position. Det är bara det du vill. Tryck på huvudet. Där. Bra. Fortsätt tryck på huvudet. Du måste få in en... Jag är klar nu. Stäng då. Det är mycket bra jobbat. Båda händerna tajt nu. Händerna på hennes upp. In med snäven, skinkorna. Titt baken. Där ja. Bra Emil. Precis. Passera. Passering. Hoppa över. Fortsätt. Jobba helt rätt. Koppla händerna. Bra, koppla händerna. Jobba bra. Vill du passera åt vänster? Jobba bra. Behåll händerna ihop. Grym. Vad är det med dig? Jättebra Elsa. Jättebra. Ska vila där. Lugn. Ja. Skydda varmen nu. Bra Elsa, behåll disciplinen här. Ja, bra. Jobba djupt, passering nu. Få in din höger arm ordentligt nu Elsa, släng in den bara. Ja, fortsätt. Där ja. Nu, jobba upp på sidan. Greppa under hennes ben med vänster arm. Och släpp henne mot mig. Där ja, under skenbenen. Under skenbenen. Bra. Jobba in djupt där. Greppa under hennes skenben. Under hennes skenben. Under skenbenet Elsa. Under hennes skenben. Ja, bra. Upp. Upp på fötterna. Jättebra Elsa. Två händer på ett ben. Sida till sida. Andra sidan. Bara det så kommer du få se. Jobba in djupt, underhugg. Höger arm, Sida underhugg. till sida. Upp. Snyggt. Passera nu. Våga vara där. Passera. 20 kvar. Grym. Kontrollera hennes ben och passera. 20 Bra kvar. Elsa. Pressa ner. Tryck ner, tryck framåt! Nej. Svåra! Ner på benen. Bara där Elsa. Grym. 1 minut Nej, kvar. fortsätt spela. Bra Tryck Elsa. i garden också! Jag känner vad som händer. Nu, passera. Behåll handen på hennes arm. Greppa hennes hand. Sug ut i Greppa huvudet. hennes hand, nej handen! Där, bra Elsa. Bra. Tryck! 30 kvar Elsa. Ingen fara, inga problem.